Välkommen till Libanesa i Sundbyberg. En kulinarisk upplevelse mellan Medelhav och Orient. Vi producerar äkta, hemlagade libanesisk mat från grunden. Det kommer du att märka på smaken. Vi arrangerar också julbord, företagsmiddag, dop, bröllop och andra fester med ett libanesiskt tema. Njut av spännande och vällagad mat, härliga drinkar och service av högsta kvalitet i en mysig atmosfär. Ring och boka bord, besök oss på hemsidan eller kom in till restaurangen. Välkommen!